Det skiter sig ordentligt. Det här är en sån här dag som jag har höga ambitioner och sen tar det bara tvärstopp. Har suttit och åkt runt nu för att hämta lite grejer för att kunna göra det jag ska med husvagnen. Och när jag väl kommer tillbaka till husvagnen så har jag inga husvagnsnycklar. För de ligger i min bil, i min egen bil. Jag har ju lånat morsans bil, för min bil har min dotter i Uppsala. Och där ligger husvagnsnycklarna. Så jag kommer inte in i husvagnen och ska göra det jag har tänkt. Så att nu är jag på väg hem igen för att se om jag hittar några reservnycklar. Och gör det inte det, då har halva dagen bara försvunnit genom att sitta och åka fram och tillbaka. Jag hade kunnat disponera dagen bättre. Men vad gör väl det? För solen skiner och det är söndag, och då ska man ju ta det lugnt egentligen.